Häromdagen när jag stod och laddade på Supercharger så såg jag en Model 3 köra ut från laddstationen och den var så vacker. Jag hade aldrig sett framför mig att den skulle vara så fin som den faktiskt var. Bilderna gör den ingen rättvisa i alla fall och nu sitter jag faktiskt i en Model 3 för första gången. Och den här hämtade ut för ett par veckor sedan. Ägaren har varit riktigt effektiv här och lagt på kolfiberinteriör här. Kolfibertrim. Så på hela panelen här, den är egentligen träfärgad. Också här i mittpanelen. En intressant lösning här är trådlös laddning av iPhone som man också har installerat. Vidare så är också fönstren fram lite tonade och massor bak och sidfönstren. Det är riktigt fin finish på den här invändigt. Påminner om någon sportbil som man har åkt i förr. Jag ska sätta mig bak också så får vi se hur stort benavståndet är. Här fram så känns det riktigt bra i alla fall. Man sitter lågt ner och det ger en liten sportig känsla faktiskt. Följ med bak så får vi se. Här ser ni också Chrome Delete på dörrhandtagen, också på Tesla-märket fram här. Så här inne har du i vart fall en god meter in. Och under här så har vi också ett extra utrymme. Praktiskt för att förvara laddkablar och så. Så nu satte jag mig bakom mig själv och som sagt jag är 1,90 och får fortfarande plats med benen här. Mina ben lyfter sig lite grann från sätet här. Skjuter jag ner rumpan så blir det kanske lite bättre, men ja, sätet kunde vara lite högre. Jag hörde att det var något issue med låga säten så att de höjde sätet efter en liten stund senare i produktionen. Men du har armstöd med drickahållare och hatthylla här. Man kan fästa också barnsäten här bak. Det är Isofix. Ser vi här. Men också USB-laddare om man skulle behöva ladda. Någonting som man absolut inte får glömma är ju glastaket. Fantastiskt vilken rymd det ger. Så har du inte setat i en Tesla än så du bör sätta dig snarast för att känna hur det är. Jag önskar att jag hade kunnat kört en tur, men det får vi spara till nästa gång. Så tack för att du tittade. Vi ses till nästa gång. Ha det bra. Hej.